Hej allihopa, nu är Dogge tillbaks med en ny video. Idag tänkte jag visa något helt fantastiskt. Äntligen fint, lite fint väder. För mig när jag vloggar så är det väldigt soligt. Ja, alltså ni ser hur varmt det är ute. Det är runt 23-25 grader varmt. Ja. Och här inne bor jag. Ja. Och här inne i toaletten. Ja. Äntligen fint väder. Ja. Så var det. Och det är, ja, fint väder. Nu var det bara någon som tittade på mig. Står inte med, jag bryr mig inte. Jag ska vlogga ändå, även om det är fint väder. För jag vill få med det här till er. Tittare, alla dem. Alla ni 218 tittare. Nu går vi innan. För det var någon som tittade. Det var lite jobbigt, men... Jag kan inte vlogga annars, man bara stundar i det. Jag måste bara visa er fina väder. Det är sjukt fint. Ja, det var nog det här jag ville visa till min kanal idag. Gilla, kommentera på mig och kommentera om ni vill att jag gör en del 2 och visa er fina vädret. Så får ni gilla, kommentera, prenumerera, se på och inte och kunna dela. Då missar ni alla nästa video. Då kommer en video från Attsjö. Missa inte det. Glad sommar på er. Ses vi nästa video. Hej då, glad sommar på er. Hoppas ni har en fortsatt bra sommar då. Så ses vi nästa video. Glad sommar.